Hej och välkommen! Matematik 5003 BC, uppgifter 5209 till 5212. 5209, figuren visar triangeln ABC. Undersök om det finns något värde på vinkeln A. Så att triangelns area blir 140 kvadratcentimeter. Jag tror att man behöver kanske använda areasatsen för de här uppgifterna som finns på den här sidan. Och areasatsen säger att arean lika med, man tar två sidor så här. Så sidan AC11 multiplicerar man med andra sidan AB28 gånger sinusvinkeln som är mellan sin V eller sin A i det här fallet. Ja, man kan kalla det V, sin V, dela med 2. Så här är areasatsen, tror jag. Så jag använder mig av den här regeln och försöker ta reda på vinkel A, helt enkelt. Så jag har skrivit area lika med så 11 gånger 28 gånger sinus V eller sinus A, spelar ingen roll, dela med 2. Sen har jag förkortat 2 och 28. Så här blir 1 och här får man 14. Sen så kan man ersätta arean med 140. Sen 140 lika med det där. För att veta sinus V så är det bara att använda miniräknaren. Om man har sin V måste bli sin V måste vara lika med 140 delat med 11 delat med 14. Så dela med 11 och 14. Så man kan göra så. Så jag kan använda miniräknaren. Men min miniräknare som jag har räknar inte sinus invers bara. Så jag försöker att använda någon online-räknare. Men först 140 delat med 11 delat med 14. 140 delat med 11 gånger 14. Så blir det här 0,90. Så jag försöker och ska se om jag kunde kopiera det här och gå online, leta efter sin invers och använda det för att ta fram vinkeln. Så jag försöker om jag kan kopiera här. Ja, och så säger man calculate, så blir det arean blir vinkeln är 65,37. Man kan ju avrunda kanske 65,4 grader. Om man har gjort allt rätt. Och det här är grader och radianer, så jag behöver grader. Så. Sedan säger man, då är det klart, då är det V så mycket. Sen B, vilket är det största värde som arean av triangeln kan anta om vinkeln A varierar. Om den här vinkeln varierar, faktiskt är lite svårt, jag förstår inte vad de menar, men om vinkeln varierar, om vi behåller samma längd 11 och 28, då måste även den här längden ändras. Så att det är lite oklar fråga, men jag resonerar så här att vinkeln V, det största värde den här vinkeln kan ta, sin V, är ju 1. Så det finns inte större än 1 för sinus. Så om det här blir 1, då är vinkeln 90.
då är vinkeln rät vinkel. Och största arean blir i så fall 11 gånger 28 delat med 2. Och hur mycket är 11 gånger 28 delat med 2? Eller 11 gånger 14? 11 gånger 14. Då är största arean 154 kvadratcentimeter. Tror jag. Så. Och sinus 90 är 1. Då måste sinus 90 är 1. Då måste vinkeln V vara rätt vinkel 90 grader för att arean ska vara störst, med att vi behåller 11 och 28 sidorna. Så, det var lite otydligt. Fråga 5.2. 10. Bestäm längden av BC. Det här är BC. B och C. Om triangelns area är 25. Eftersom jag ser att jag har samma vinkel, samma här och här. De är lika. Då måste jag veta i så fall att BC har samma längd som AC. Annars kunde vinklarna inte vara lika. Det betyder att det här underlättar för mig. Jag kan säga här är X och här är X. Och använder precis samma areasatsen. X gånger sinus 150 delat med 2 måste vara lika med 25. Så. AC lika med BC. Och sinus den här vinkeln är 150. Eftersom alla tre är 180. Så 150, så jag använder mig av samma X gånger X upphöjt till 2 sinus 150 grader delat med 2. Istället för area skriver jag 25 och fortsätter. Sen sinus 150 gånger X upphöjt till 2 måste vara lika med 50. X upphöjt till 2 lika med 50 delat med sinus 150. Och sinus 150, här kan jag se hur mycket sinus 150 lika med 0,5 betyder en halv. Så 50 delat med en halv här betyder samma sak som 50 gånger 2. Då blir det 100. Så 50 delat med en halv lika med 100. X upphöjt till 2 lika med 100 tar jag roten för båda sidor. Så x ensam lika med plus minus 10, men jag bara tar plus 10. Så svaret är 10 centimeter. Andra frågan som är här är bestäm talet A så att triangelns area blir 24 kvadratcentimeter. Precis samma. Den här gånger hela det här gånger sinus 150 måste vara 24. Och så löser jag ekvationen. Precis på samma sätt. Så 24 som är arean lika med A gånger A plus 4 gånger sinus 150 delat med 2. Och jag vet att sinus 150 är en halv. Så en halv betyder att tvåan sitter här. Så en halv 1 delat med 2. Och om jag öppnar den här parentesen så får jag A upphöjt till 2 plus 4A lika med 24 gånger 4. Och PK-formen lös en sån ekvation, andra grads ekvation, så får man A lika med
minus 12 och a lika med 8 minus 12 försummas. Bara a lika med 8 är svaret centimeter. Centimeter, tror jag. Sen kommer vi till 5, 2, 12. En formel för arean av en liksidig triangel med sidan A kan skrivas som K gånger A upphöjt till 2. Bestäm talet K svarar exakt. En triangel som är liksidig betyder varje vinkel är 60 grader. Och sidorna är A och A. Om jag använder mig av areasatsen igen, så arean är lika med A upphöjt till 2, A gånger A gånger sinus 60 delat med 2. Sinus 60 är roten ur 3 delat med 2. Och sen igen delat med 2. Det här. För att veta hur mycket bestäm K. Hur mycket är K? K är roten ur 3 delat med 4. Roten ur 3 delat med 4. Så om jag har en triangel, bara jag vet om jag har en liksidig triangel, så bara jag vet sidan så kan jag veta arean med areasatsen som jag har här. Så det där, den här konstanten kan man använda genom att multiplicera med sidan upphöjt till 2. Så får man veta arean på direkten. Så. Men K är den här som finns här. 5, 2, 13 är precis samma, men den här gången tar man varje triangel för sig. Så den här triangeln är till exempel sin V gånger 2 gånger 3 delat med 2. Andra triangeln är igen sin V gånger 3 gånger 4 delat med 2. Tredje triangeln precis sin V gånger 4 gånger 5 delat med 2. Och sen plussar man ihop alla tre trianglarna, eller alla tre. Så här man gör. Så får man area lika med sin V och gånger 38. Om arean är 6,4 så får man sin V lika med det här. 6,5 delat med 19. 6,5 delat med 19. Och så tar man och kopierar det här och går man till här och försöker se hur mycket är V ensam. Då blir det kanske så. Inte sinus, det ska vara invers, sorry. Då ska jag komma hit. Så. Då är V 20 grader och jag har 3 stycken V, så 20 gånger 3, då hela vinkeln blir 60 grader. Så blir det. Ja, jag hoppas att det är lite areasatsen helt enkelt. Så man använder sig av areasatsen. Så. För nästan alla uppgifterna. Men mycket av gammal kunskap måste man kunna. Allt från triangel och vinklar och PK-formen och allt. Sinus 60 med exakt, eftersom här står det svara exakt, så jag kan inte säga 0, någonting. Det är inte exakt. Därför måste jag veta att sinus 60 är, jag är inte säker faktiskt, men jag tror att det är roten ur 3 delat med 2. Men man kan ju ta reda på sånt såklart.
Vi är formalsamling som jag inte har här hemma. Ja, ha det så bra.